Audi 80. En 92. Den går runt men den startar inte. Kund kom in för ett par dagar sedan och sa att den går ibland. Och ibland så går den inte alls. Så vi ska väl se om vi kan återskapa symptomen. Nyckel där. Behövs inte. De har fixat det här. Snyggt och elegant. Tändning på. Ja. Ska vi lyssna och se om det fungerar. Jag hör ingen bränslepump. Nej, det verkar helt dött i tanken. Ja, det var roligt. Men det är typiskt tecken på att antingen, det är 3 saker som en motor behöver. Det är luft, gnista och bränsle. Så det är något av de 3 och jag gissar på bränsle. Men vi får väl se. Ja, vi börjar väl med att titta på den mest uppenbara. Som alla gör. Jag vet inte varför, men vi gör som de gör. Hur tror ni det ser ut? Snustort eller tror ni det är blött och kladdigt? Är det blött och kladdigt så får ni ingen gnista. Är det snustort så får ni ingen soppa. Så vi får se. Jag gissar på det senare. Ja. Säger lite grann om hur motorn mår. Ja, jag har torrt. Torrt överallt. Då kan man nästan utesluta att bilen inte får någon gnista, men vi kan väl kolla. Det ska upp. Ja. Så. Ska vi se här om det kommer någon soppa. Och här var det helt tomt. Så där, vi sätter på tändningen och ser om den primar. Tändning på. Ingenting. Ingenting. Ingenting alls. Skoj, så tar vi den andra också. Sådär.
Tror ni? Tror det kommer något? Det tror inte jag. Helt torrt. Helt snustort. Så den här bilen får ingen soppa. Då vet vi det. Så, ska vi ha ett litet experiment här. Ja, starta bilen. Ja, det där bekräftar saken. Sådär. Ska vi till bränslepumpen här. Sådär. Den har vi här under. Så. Knepig nu. Så. Får den borttagen. Ska jag säga plus. Jorden har vi där uppe. Ska säga jord. Där. Så. Och så här har vi ström. Kan man se. Ingenting händer. Ingenting alls. Ström finns det. Ska vi se. Surrar ingenting, men vi testar i alla fall. Ursäkta, det är ingen av er som röker va? Tyvärr inte. Nej. Så. Då har det uteslutet. Och det hjälpte inte heller. Den är fortfarande ur funktion. Ja, ja. Då har vi en diagnos i alla fall. Han behöver ny soppapump. Så enkelt är det. Sådär. Ja, då är det bara glatt att skruva ihop den här igen då. Tills nästa gång. Får se om det blir jag eller någon annan som byter den här bränslepumpen.
Så.